där han landar. Ser ni det? Kolla höger in där. Tanak, en underbar bild när den kommer in i högen. Titta där.
släpper lite. Nu vill jag attacka istället. Pratar med full attack, kollar upp för höger nu. Nu blir det hoppkålar. Åker 60 och menar långsammare kan sluta på